Alla hjärtans dag närmar sig och kärleken spirar här på Rix FM-redaktionen. Maria, du har... Ja, men titta vad fint du har. Har du fått den här buketten själv kanske? Nej, jag önskar att det hade varit så. Men jag tyckte att eftersom jag anade att du skulle dyka upp nu så tog jag på mig min rosa stass. Ja. Och de rosa blommorna tycker jag matchar så otroligt fint. Det är så kärleksfullt. Vem ska få en speciell Alla hjärtans dag-hälsning från dig då? Ja, jag satte mig faktiskt och började skriva ner de närmaste här. Oj, och det är en lång, lång lista. Jag ser Richard Gere, ja, George Clooney. Och där står ju... Ja, det är ju så... Jag vet, men jag tänkte att jag får ändå välja ut bara en. Ja. För alla de här... De vet ju att jag älskar dem ändå. Så jag tar mamma. Hon ligger hemma och är lite sjuk idag. Så att mamma, jag älskar dig. Hoppas god bättring. Och så ses vi kanske på Alla hjärtans dag. Har du någon liten sång att förmedla? Jag tror att de flesta skulle börja gråta så mycket om jag sjöng själv. För att det blir ju så... Gripande. Exakt. Ja. Så därför överlåter jag till dig, Jeanette, att plocka fram en låt som är så härligt romantisk och passar på Alla hjärtans dag. Love is all around. Fint. Då gör vi så. Kärlek! Mm.